5. Höger 5 minus. Vänster 4 plus 30. Höger 4 40. Höger 5 plus över krön. Till vänster 5 halvlång 80. Full höger 5 plus över krön 40. Höger 5 minus 40. Vänster 5 80. Vänster 4 minus halvlång sten inne. 60. Halvfull höger 4 plus över krön 80. Vänster 6 över krön 80. Varning höger 5 minus halvlång nyper 3 plus. Nyper 3 plus och vänster 2 plus. Till höger 4 över krön 60. Sen höger 3 plus över krön 80. Höger 5 över krön halvlång nyper 4 50. Vänster 3 30. Bro till höger 3 plus över krön. Vänster 4 minus över krön. Nyper 3 minus över krön. Höger 4 över lyft 40. Höger 3 plus över krön. Och krön till höger 3 40. Vänster 3 minus halvlång 30. Höger 3 plus 60. Lyft 40. Vänster 6 över krön 80. Håll i höger 5 minus över nyper 4 plus över krön 120. Håll i här. Vänster 4 minus 60. Vänster 5 till höger 4 över krön 40. Vänster 4 minus 250. Ja, här går en fot. Höger 5 minus till vänster 4 minus 120. Fullt förbi vägskäl, 180. Och sen höger 4, 150. Varning, höger 2 minus. I vänster 1 minus i vägskäl. Vad sa du? Höger 2 minus i vänster 1. Han. Kommer vänster 1. 50. Höger 3, 150. Vänster 4 plus 300. Varning, sten inner i vänster 4 minus 60. Vänster 5 minus 400. Kommer vänster 5 minus här 400. Och fri hårnål höger i vägskäl. Kommer fri hårnål höger i vägskäl. Kommer här. Vänster 4 minus lång 60. Höger 5 minus över krön 50. Höger 3 plus över krön ner 60. Vänster 3 80. Full höger 5 plus över krön 60. Full höger 5 minus lång över krön 50. Varning vänster 4 lång nyper 3 plus. Sten ytter nyper 3 plus. 60 sen höger 3. Vänster 5 minus 80. Vänster 5 minus 50. Vänster 4 minus till höger 4 minus halvlång. Till vänster 5 över krön. Höger 5. Vänster 4 halvlång. Höger 5 plus 30. Vänster 4 80. Höger 5 40. Vänster 5 minus, höger 5, 100. Höger 3 plus. Höger 3 plus här. Vänster 4 plus, öppnar och nyper minus över litet krön. Till höger 4, 30. Varning, vänster 3 plus, lucka. Höger 4 plus, vänster 5 över krön till sen höger 2 plus. Höger 4, 50. Höger 4 minus. Full vänster 4 minus öppnar 40. Höger 3 plus. Till vänster 5 över krön 60. Höger 4 nyper 3 plus. Och varning vänster 2 minus smalt. Kommer vänster 2 minus smalt. 50.
Höger 4 plus 100. Öppen höger 1 i vägskäl. Hinder in den. Vänster 4 minus till höger 3 plus 50. Vänster 3 plus. Höger 2. Vänster 3 halvlång 30. Vänster 3 plus. Höger 5. Vänster 4 plus, höger 4 minus, lång över krön, nyper 3. Vänster 3 plus, nyper 2, 50. Nyper 2, 50. Höger 4 plus. Till vänster 5 över krön, nyper något, 40. Höger 5 i vänster 4, ner 30. Varning höger 2. Vänster 4, mål. Höger 4, 120.